Nu ska vi testa det senaste Minecraft-spelet, Minecraft Legends. Och den som ska testa är... Pim! Han spelar mest på PC. Favoritspelen är Minecraft och Valorant. Och han har 8 av 10 koll på Minecraft enligt honom själv. Pim fick spela spelet en stund innan det var dags för recension. Ja. Första intryck? Känns nästan lite lättare än Minecraft och inte lika snabbt, och, eller vad man ska säga. Lite mer strategi i det här. Minecraft Legends är inte som vanliga Minecraft. Det är lite mer som ett strategispel där man styr liksom andra gubbar för att slåss mot de onda piglinerna som invaderat världen. Ja, det känns ganska lätt att förstå, tycker jag. Det är ganska simpla uppdrag man får och ganska simpla kontroller. Från 7-9-åringar eller kanske 7-11-åringar skulle nog gilla det. Spelet är rekommenderat från 7 år. Det släpps till de flesta konsoler och PC. Just nu ligger de samlade recensionerna på ungefär 7 av 10. Och man kan också spela co-op. Woo! Det ska vi göra nu. Nu kan du säga woo. Woo! Sedan kan... De kan ju paja byggnaden och vi kan slåss mot de där... Ja, de får paja byggnaderna. Co-open var ganska roligt. Det var bra med fighting. Ja, nu blir det liksom en cutscene då. Ja, jag ser det. Men de är väldigt bra cutscenes, bra gjorda. Dags för betyg. Jag ger Minecraft Legends 43 utav 100 poäng. Det sämsta skulle jag nog säga är att det är väldigt repetitivt. Man gör ungefär samma saker hela tiden. Känns ganska unfinished, känns inte så färdiggjort. Det bästa var nog att slåss mot piglinsen. Ja, det var roligt att man kunde bygga små gubbar som kunde fightas mot den. Så det gillar det. Det finns bättre spel. Fast det kanske blir bättre sedan när man kommer längre in.